klassen, nu när ni än tittar på det här. Nu är det dags för skolavslutning. Och jag hade tänkt att föreviga detta ögonblick genom en film. Men kolla min klassens klagomål, vilken surprise. Jag är lite ledsen. Ska pappa ta på? Jag ska skåla. Lacka mig kvart i fem. Nej, här ser jag bara lite. Sista för en tur. Ja, det är jag. Sista gången på plats när du är fel med grafiken. Nej, har ni något ni vill säga till klassen? Vi går in igen! Ja! Jag med! Det är inte så att jag vet inte hur jag känner för det här, men jag är nervös. Jag kommer sakna er alla! Jag kommer sakna er lite grann. Men vi jag menar... Äntligen blir jag med det här. Vad roligt att ha er. Tack Mackan. Det är kul att ha dig med. Du kommer att ta tal sen när jag tar igen. Ja, det får jag filma. Då kan du filma. Ja, det filmar jag. Vi får ju se vad du fick för ditt tal. Jag fick Mackan cover. Okej, ja. Nu ska vi äta lunch. Och sista lunch i Bamba. Men gud vad lyssnar jag in. Johan, vill du säga något? Sista matlunchen i Bamba någonsin. Hej klassen, nu skickar jag den telefonen så får alla säga något, vi behöver här. Vad ska man säga? Hej, nu är det vår sista dag här. Jag kommer sakna klassen väldigt mycket, men inte Moa då. Nej. Hej, hej då. Hej. Hej, jag kommer kanske sakna er. Ha det bra. Här? Nej. Har vi? Jag vet inte. Åh, oh, hejsan! Hej. Hej. Hej Moa! Jag kommer sakna dig jättemycket. Ja, det var kul att lära känna er. Jag kommer sakna er. Jag kommer gråta ikväll. Hej då. Hej mina kära vänner. Nu kommer jag fälla en tår för den här i snart slut. Hej då. Jag har ju inget att säga. Nej, okej, jag kommer sakna klassen. Hej då. Nästa. Säg hej, det är nästan blåsning. Fel håll. Vadå? Hallå! Vad ska jag göra? Säg hej. Hej hej. Hallå. Älskar er klassen. Nu har vi läst upp lite klasset. Och det är igen för alla. Vi har fått potatis. Och nu är det mat. Hashtag klassens klagomål. Det blev jag det. Såklart. Oh my god! Skål då! Att du har kommit och så här fint har vi aldrig fått tidigare. Vänta, han är upptagen. Alla vill ju skrika. Ja, skillnaden är ju att den här har mer blad än där liksom. Oh. Okej, okay, hallå, nu hugger vi in. Skål! Maten står på bordet, händerna i knä. Nu så säger alla, varsågod och ät. Jag har varit exemplariska, även om jag har haft sådana som
som har gått mot ateisthållet även gentemot mig. Det var väldigt små när ni kom. Jag visste inte längre. Det jag kommer mest ihåg, det var att Arvid gick i vår klass. Jag vet vad du sa då. Du sa någonting om arsle. Det var jätteroligt att säga det. Ett annat minne som jag har, det var när vi var hemma hos Jakob Sander. Och jag hade fått det här uppdraget att grilla korv. Och då var det så här att det började nästan brinna där och alla korvar. Sen var det två konstiga hundar som skulle hända. Jag stod där och så var det konstiga hundarna som var tvungna att ta bort. Och sen var det korvar där och så här. Så det gick inte så jättebra. Ja. Men i alla fall var vi snälla där och åt det skräpen ändå. Men ni verkar överlevt så det var lite roligt. Så att, ni tyckte inte jag var så bra på att laga mat. Ni grillade för oss. Du kollar på film i baracken där. Ja. Det var så här att vi valde American Pie. Mitt minne var så här, det var en ganska rolig film. Men så märkte jag att det var 15-årsgräns och ingen av er var i kamp. Men det gick ju bra ändå, ni överlevde och inga föräldrar som kontaktade mig. Då när jag köpte kläder så köpte jag betryck, för jag tyckte det var lite så snyggt betryck. Men jag läste inte allt vad som stod på de här trycken. Och då var det en dag så gick jag till skolan och gick omkring med den tröjan. Och så fixade jag, så på dagen där så bytte jag tröja sen då. Och då var det någon av er som märkte det, att jag hade bytt tröja, men ni hade inte läst på texten. Och då sa jag så här, ni får reda på det i nian då. Så här var det. Så nu är censuren gått ur nu. Han har ju gjort det lite grann. Vad står det? No social etiquette. Det var en rolig händelse. En annan rolig grej när vi skulle hoppa airhop då, varken jag eller Jakob hade kollat upp när vi öppnade. Så vi stod där så var ni ganska arga på oss för det var 2 timmar. Så var det någon som bara springa iväg och så här. Johan! Lite servetter, torka tårarna med liksom. En båt eller vad? Stycken. Oh, jag vet inte riktigt vad vi har förberedde oss. Han är ute och tar bild. Men jag stannar här nu. Stay inside and safe and eat chips. Oh my god! Holy guacamole! Vad fin du är, Ebba. Nu ska vi åka limousin här. Limousin. Jag vill bara sitta bak, såklart. Allihopa från alla skolor. Okej, jag visar allt igen. Oh, vad fina! Ni är sist som vanligt. Ni, hashtag, ni är sist som vanligt. Allihopa, smile! Hej då, Steve! Tack tillsammans! Ha ett fantastiskt liv! Saknar dig! Att han ska ha ett fantastiskt liv! Okej, lite bakåt! Och lite på oss! Åh nej, alla går jätteseriöst! Vill du marschera? Woho! Hallå, säg något, säg något! Hej, jag är klar, Rebeckor! Jättemånga! Jättemånga!
vilken buss ni är sesam i sesam, ska åka i. Vloggar du med mig? Ja. Bra jobbat. Nu sitter vi på bussen på väg till den hemliga locationen. Woohoo! Uppdatering. Alltså du är 3 stycken bussar och 2 stycken. Vi åkte fel. Ja, vi åkte åt ett annat håll än de andra 2. Men sånt händer. Ja, vi är strong and independent. Vi har busschaufförer med koll. Grejen är, det känns ju väldigt bra att få vara med på eran avslutning sådär. Fast när jag missade 9 sådär, så känns det ändå gott. 7-8 var väldigt bra sådär. Och jag sa att det är en massa. Ja, vi pratade dig också. Det är en film, video. Jag hör den. Jag hör den. Det är ju ja, det var den första gången jag har varit mentor till någon. Och det har varit en av de bästa saker jag har gjort. Ja. Och vi är fantastiska. Den resan vi gjorde har varit en av de roligaste jag har gjort i många, många år. Och jag verkligen hoppas att ni alla är lyckliga, stolta och glada. Ja! Låt den följa oss överallt! Nu har vi fått mat, jag har först lite kyckling här och de andra får oxfilé och Felicia får fisk. Jättegott! Har du mat? Ja! Annie vill vara så. Säg något till klassen! Tack så mycket klassen, det var så roligt att ha er. Ha ett bra liv! Välkommen fram Ebba Nyman. Titta, nu har vi fått efter lite glass och yoghurtball. Mumsi. Jag filmar. Gott mat. Vad gjorde han? Oj, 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 vilka muskler! Inte klokt! Nej, Ebba var inte med din klänning. Det är fel! Hallå, hallå. Om 30 år. Ja! Då måste vi få veta. Ja. Thank you.
hushjälp samt master. Oh. Du får bli som ansvarsfull, glad och fin. Och jag vill passa på att tacka dig för 3 år i elevrådet. Vi dansar! Det har aldrig varit så här i mitt liv! Ah! Oh my god! Oh my god, vad har hänt? Shit! Jag är typ glänsig nu! Det är genomskinlig! Hej! Nu är jag ingen rusk, va? Nej, jag känner också det, men det är det! Hej tjejer, hur mår ni? Fantastiskt! Vi går inte i samma klass, vi är inte klasskompisar. Vi är bara kompisar. Om ens det. Hej, nu är jag på lite bättre humör och vi ska visa vår diplom. Ebba här fick diplomet. Musikgeni. Och jag fick solstråle. I got the sunshine in my pocket. Oh, so. Got the good soul in my face. Okej, det är fortfarande blixt, men det gör ingenting. Nu åker vi på färjan för sista gången. Och gud vad då.